Nikolas, en liten pojk, hans jobb det är en dröm. Han glider ner för skorstenar, skänker klappar i en ström. Tomtens lärling, ett barnens barn tar över nu. Hans lycka är att skänka bort, och den glädjen den får du. Om tomteliv, han lär sig allt, snart har han blivit vis. Inga hinder räcker till, inte snö och storm och is. Om du heter Nikolas, med ett hjärta utav guld, kan du sprida julens hymn, en jul för barnens skull. Nu är julen här. Tomtens lärling. Är verkligen jag den nya tomten? Snälla, försök att koncentrera dig, Nikolas. Om säcken går sönder, så lappar den. Åh. Till fråga nummer 29. Under svåra åskväder kan du då söka skydd under min släde? Nej. Vad egentligen menar du att... Trettionde och sista frågan. Vad ska du göra om ett barn upptäcker dig i närheten av skorstenen? Jag skulle nog låtsas att jag var en leksakstomte. Ja, som i alla skyltfönsterna. Ja... Det är ju ett alternativ. 8 rätt svar fick du av 30. Så där. Vid mitt tjusiga skägg är det uppenbart att vi har en lång väg att gå. Nikolas! Följer du med på promenad? Nej, inte idag. Okej! Lektionen är ändå slut. Du är riktig ghost. Om jag skulle bli nästa tomte skulle jag testa leksakerna hela tiden. Vet du, Tim, det är inte så lätt som du tror. Ibland undrar jag varför tomten valde mig och inte någon annan pojke. Men du gömmer ju någonting bakom ryggen. Det kanske är svaret på din fråga. Och jag som trodde att du skulle hjälpa mig. Hur som helst, om du har tröttnat så tar jag hemskt gärna över din plats. Ja, det får du gärna göra. Tänk, förut hade jag lugnt och skönt liv. Ja, inget ansvar. Fri. Yeah! Ser ut som resten av en gammal mur. Har det legat ett hus där förut? Där? Nej, det är en Inokshok. Den ska hjälpa resande att hitta vägen över isbanken. Jag tycker att det liknar en man som sträcker sig. Ibland undrar jag varför tomten valde mig just bland alla miljoner barn i världen. Det måste ha varit ett sånt där tecken som ledde honom just till mig. Men vad för tecken? Hur kunde du veta att just jag skulle ta över efter dig, tomten? Varför jag och inte någon annan? Heter du Nikolas? Ja, men... Är du föräldralös med gott hjärta? Jo visst, men... Då är saken klar. Du är rätt pojke. Ja, jag är väl det. Men ändå... Det måste finnas många föräldralösa som heter Nikolas. Nå, tycker du dra upp firren eller inte? Jag måste faktiskt prova en tomtedräkt snart. Vad menar du? Hörde du inte vad Nikolas sa? Jag ska ersätta honom. Jag ska bli den nästa jultomten. kom igen. Han sa bara så för att han känner sig lite deppig just nu. Jaså, tror du? Jag vet ju redan hur man driver renar och kör släde. Och jag kan skilja på en bra och dålig leksak. Jag skulle bli en bra tomte! För det första så heter du faktiskt inte Nikolas. Plus, du är inte föräldralös. Och, ensam. Vad spelar det för roll? Jag kanske hette Nikolas innan mamma och pappa adopterade mig. Så tomten skickade dig till Australien för att hämta mig, utan att säga någonting om varför han just valt mig. I hate my life. Det måste vara han. Du vet, Ally, det är ju bara order. Ja, men tänk om han har tagit fel. Tomten, han tar aldrig fel.
Men alla kan väl röra ihop saker någon gång? Och så illa som allt går, jag är mer och mer säker på att jag borde ha tagit någon annan föräldralös pojke den natten. Jag är ledsen. Tomten är upptagen just nu. Kan jag hjälpa er? Måste vi sätta en amerikansk flagga på kosmonautdräkterna? Och det där julfamiljspelet, det saknas delar, sonen fattas. Ska batterier ingå i de fjärrstyrda leksaksbilarna? Vad ska vi göra med flipperspelen? De är alldeles för stora. Ja, och jag vet inte, jag har faktiskt inte koll på någonting. Jag passar inte för det här jobbet. Tomten måste ha gjort ett misstag. Jag har bevis. Jag har inget tomteskägg. Jag är bara ett barn. Som alla andra. Jag borde inte vara här. Jag vill åka hem till Australien igen. Inte en chans att jag åker dit. Glöm det. Kom igen, Walter. Du kan flyga mig hem. Det borde gå jättefort. Handlar inte om det. Nej, jag tycker snarare att du borde försöka tro lite mer på dig själv, Nikolas. Vet du, du måste ha tålamod. Okej, jag får fixa det själv. Jag behöver inte dig. Nikolas! I det här vädret kommer han ingenstans. Jag måste genast varna tomten. Jag ska bara ta mig till en hamn och hitta en båt som går till Australien. Och sen är jag hemma på ett litet kick. Du har pressat pojken alldeles för hårt på sistone. Stackars pojke. Vad ska det bli av honom? Det är ju min studiegrader. Oroa dig inte, Beatrice. Han kan inte ha hunnit så långt. Vi hittar honom säkert snart. Allt är mitt fel. Jag skulle aldrig ha låtit honom ge sig av så där. Nicknack. Tror du att du kan flyga med släde utan att få yrsel? Tyst nu, Tim-Tim. Jag vill faktiskt sova. När jag blir tomte ska jag skämma bort dig mer än andra barn. Du kan betala tillbaks med städar. Bädda min säng. Släck ljuset nu och sluta larva dig, Tim-Tim. Ja, med den där attityden så får du inga julklappar alls de närmaste 3 åren. Du, det är Nikolas som ska bli tomte. Ingen ska ersätta honom. Förresten, försök vara mer som honom. Jag är fullständigt övertygad om att han ligger och sover så här sent. Hitåt! Har du hittat Nikolas? Shh, lyssna. Hör ni, det är klockan på hans mössa. Det är du som låter din snurriga fjant. Kom nu! Wow! Om Nikolas överlever det här så lovar jag att rensa mina hovar minst 2 gånger i veckan. Men det här kommer ta evigheter. Vad var det Tim-Tim sa om hur man bygger en iglo? Vet du, jag har baske mig inte sett en sån här hemsk snöstorm på åtminstone 150 år. Men är inte den lilla pojken med dig? Stormen är stark. Vi får vänta tills den har lagt sig. Allt som jag har lärt honom de senaste månaderna borde vara nog för att han ska klara stormen på egen hand.
Du måste tro på honom, Beatrice. En otrolig intuition som gör att du kan köra släden utan att titta. När du väl blivit tomte så känner du en omotståndlig kraft djupt inom dig. Ja, nu vet jag i alla fall vem jag är. Det är viktigt att man tvivlar en smula på sig själv, Nikolas. Men som du förstår nu, krävs tro också. Du har rätt. Jag skulle aldrig hitta tillbaka hit om jag inte har varit din sanna efterträdare. Vem kan det vara så sent på kvällen? Eftersom Nikolas inte har lust att bli tomte länge, ja. Jag kan ju inte bara svika så där. Så, letar du efter en tomte? Bry dig inte om min lillebror när han får saker på hjärnan. Faktiskt, Tim-Tim, ikväll så ändrade jag mig. Men en sak är säker. När jag blir den nya tomten behöver jag någon som testar prototyperna för varje liten julklapp. För att se om det gör folk glada eller inte. Ja, så du? Tja, okej. Kan jag väl... Ha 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 ha